Hej, då är det dags för följande regel. Om man jämför den här regeln med kvadreringsregeln, så märker du att i kvadreringsregeln så hade vi två stycken exakt likadana parenteser. Det vill säga, binomer inne i båda parenteserna var exakt likadana. Om man jämför de här med varandra är de annars lika, men här står minus 3 och där står plus 3. Den första termen är samma, men den andra har olika tecken. Annars är den likadan. Och för att visa vad som händer så tar vi först och använder oss av fys och ser vad det blir. Det vill säga, första termerna gånger varandra. Det vill säga x gånger x. X i kvadrat. Sen yttersta termerna gånger varandra. Det vill säga x gånger plus 3. Och sen innersta termerna, minus 3 gånger x. Så minus 3x. Och sen sista termerna, båda parenteserna gånger varandra. Minus 3 gånger plus 3, som är minus 9. När man kommer så långt så tittar man att kan man förenkla någonting. Man ser att de två mittersta termerna, de tar ut varandra. Plus 3x minus 3x, det blir ju 0. Så de där två blir 0 tillsammans. Alltså jag kan skriva det här utan dem. Så x i kvadrat minus 9. Om jag jämför det här med vad jag hade från början så det är de två första termerna gånger varandra. Det blir kvar. Sen försvinner den här termen som jag räknar här och den här termen. Det vill säga första termen som jag tagit och innersta termen som jag tagit. Så det är egentligen yttersta och sista som endast blir kvar. Det vill säga första gånger första, det är den första termen. Och sista gånger sista, den blir kvar. Och där är svaret. Så det här är alltså konjugatregeln. Det vill säga om man har två stycken annars likadana parenteser, förutom att den ena har plus mellan termerna och den andra har minus mellan termerna. Så det är onödigt att räkna de här två mittersta termerna utan ta bara första gånger första och sista gånger sista. Yttersta och innersta försvinner. De tar ut varandra. Jag ska visa här hur det blir om man använder sig av den där formen. Det vill säga 3x gånger 3x, det är 9x i kvadrat. Det vill säga det är den multiplikationen. Sen är det onödigt att räkna den där, onödigt att räkna den där, för de kommer att ta ut varandra. Så då räcker det att jag räknar de där gånger varandra, som är minus 4. Och där är svar. Svårare än så är det inte. Som sista exempel så har jag satt med något som ser lite annorlunda ut. De ser ju nästan likadana ut, de här parenteserna. Men de termerna är i fel ordning. Så det lönar sig att ändra om. Y kvadrat minus 1, det vill säga att ena termen är minus 1 och andra y kvadrat. Så det skulle kunna motsvara den här parentesen. Sen borde ju ha den första parentesen och se ut så där. Men här är de tvärtom. Men det kan ju skriva åt andra hållet. Det vill säga y kvadrat minus 1, så byter jag plats på de här. Det vill säga plus y, det vill säga y kvadrat där, och sen plus 1. De här två är ju samma sak. Det går att byta om. Kom ihåg att tecknet hör ihop med det som kommer efter. Så den här går att byta om. Och nu har jag fått den till en sån här. Och då kan jag använda mig av konjugatregeln. Det vill säga y kvadrat gånger y kvadrat, som är y upphöjt med 4. Och sen minus 1 gånger plus 1, som är minus 1. Och där är svaret. Om man blir riktigt van på det här så kan man göra det direkt från det här till det här. Men i början så kan det löna sig att skriva om det så att man ser att det verkligen går att använda konjugatregeln. Så alltså kom ihåg, kvadreringsregeln gällde två stycken exakt likadana parenteser som man multiplicerar med varandra. Och konjugatregeln gäller två stycken annars likadana, men där är ett plus och där är ett minus. Lycka till!